få det här då. Ska jag också stänga av då? Ska bli kända. Åh, nu sparades mitt. Det är borta i gräset. Jävlar, du har ingen annan. Jag satt på dem. Ja, men. Men varför ska det vara så mycket grus för? Nu kör 3x3 i den här mitten gången, sen går vi utåt på liksom sidan. Ja, jag gör olika gånger. Jag tycker vi kan vara nere ett tag tills vi hittar mycket ore, så sen så drar vi och bygger hus. Ja, det blir. Jag bygger bara in där, det var lite fult. Och så tvingar vi Alvin att skaffa mig bara bort. Ja, det blir. Han får inte lägga ut någonting. Nej, fan är fult. Ja. Aj, nu så är det YouTube, det vart ting. Jag har typ inga... Har du trä kvar? Jag har eller 25. Nej, jag hämtar. Ja, men 25 på. Jag har skett på trappor här i för sig. Nej. Eller ska vi ha våran mining-sak här? Ska vi bosätta oss här nere? Nej, men liksom bara... Tills vi hittar en massa grejer i år. Ja. Eller så blir det här vår lilla mine, så har vi huset någon annanstans där uppe. Ja, det... Inte i, va? Täcker vi igen här, för det var jävligt. Just det, det är för sin på trappan. Aj, jag kan inte bygga. Men vad är det som händer? Åh, det är block, det blir. Vacklar. Vi... Men... Vi ska. Ska jag börja göra gången nu? Ja, du gör där, ja. Eller? Nej, jag gör bara lite. Ja, ja. Ska jag börja typ? Där borta. Jag gjorde det här. Det blir nästa gång 3. Och om man hugger sig in i lava kan man göra så här, skriva en skylt ovanför lavagång. Ja, eller diamanter, så vänta lite fort så. Ja, det blir. Först måste vi ändå ha 4 facklor bara, så det måste jag. Hopp, guld. Och inte lite.
Jävla grus. Ja, vatten, va? Vattenhål. Aj, vattenhål. Vad är det här? Vad gör ni iron pick snart? Har du tre iron på dig? Jag kan ju smälta, det var jag har två. Ja, jag har 15 på mig, så jag får gå upp och... Eller det om vi gör, kan vi inte göra en workbench och en grill här nere? Oh, eller så flyttar vi ner dem. Aj, finns det emotes i Fortnite? Fortnite är vi inte. Nej, nej, nej. Det är det bästa. Ska vi sätta den i golvet här? Ja, ja. Jag har ingen... Jag hämtar. Hörde man vadå? Ja, men om du trycker på vänsterpilen. Ja, jag vet, men... Beat emotes. Ja. Nej, men jag har... Ja, det... Ja. Jag är lite unga, så. Du, jag är ner den här då. Har jag något på mig nu? Nej. Har jag typ ingen? Va? Va? Oj, jävlar. Ja, herregud. Varför säger jag Fortnite? Det är ju något fel på mig. Ja, det blir... Vad gör jag? Nu är... Har du... Ser rätt så dumt ut, va? Ja. Kolla, har du järn? Kolla på mig. Sådär, ja. Nej, ja, det är inte... Det finns inte. Jag gör en iron pick åt dig. Ja, tack. Aj, jag har noll på lätt. Jag lägger en här, ja. Har vi en gång upp eller sen? Nej, det måste vi. Över. Eller? Va, jag hörde inte. Över. Sover. Ja, sov. Jag ska sova. Det är lång tid på dig att sova. Det är så kul. Vad är det här då? Va? Nej. Jag kan droppa min pick, liksom. Aj! Nej, nej, nej! Ja, den är ändå jätte... Där är det din. Då är du, eller? Jag vill bara testa en gång till. Mm. Så, nu sover jag. Det blir... Jag kanske ska ha koll på egentligen, fast det är en timer på när i klippet. Nu är det. Oj, vänta, har du gjort det här? Ja, jag har täckt för. Men vi hade en trappa ner dit. Ja, men det är bara att göra ett hål här. Här var trappan. Nej, här var trappan. Så att det inte är lika mycket
fallrisk. Så där, nej, har en trappa. Aj. Ja. Halkrisk, så är det. Nej, fallrisk, jag vet inte vad det är, men det kan vi ta reda på någon annan. Nu går vi för diamanter. Ja, där men jag din. Måste ju göra lite iron pick. Men jag gjorde inte det, Henja. Men jag vill ändå kasta. Nej, det är den som ligger. Det var min gamla som jag kastade. Den ligger nere. Okej. Ja, titta inte på mig så där läskigt. Ah, vatten. Varför kommer du i min gång? Perfekt. Ja, jag vet inte så här för det finns. Men det finns. Men jävla vatten. Det ser så jävla dumt ut. Vad händer? Alltså jävla vatten. Nej men man tar så här kanske. Så. Jävla grusberg. Han gick. Han gick ju. Åh, aj då. Ah, vatten. Jag hittade en grotta. Lukas? Ja. Gör du? Oj! Vantar. Men inte igen, tack. Vänta då. Ja, jag hittade diamanter här. Hittade du diamanter? Ja. Diamanter. Ah, nu ska jag äta mat. Ja. Mitt i video. Ja. Kan avsluta videon. Det gör vi.